Mitt och Rikas bröllop har ju börjat närma sig nu och jag känner att det är dags att börja kolla lite på näbbklänningar och brudklänning. Då ska vi se. Är det näbbklänningar ni vill börja kika på? Först var det väl någonting till mig. Mm. Jag gillar ju pärlor och det ska vara riktigt fluff. Det är ju med släpis i sig här. Ja, precis. Alltså min mage pirrar ju något kopiöst. Tänk om jag hittar den klänningen jag ska ha på mig och gifta mig i tillsammans med Rickard. Alltså det är ju en jättestor känsla. Det är ju en av de största grejerna man måste ha. Det är ju en fin klänning liksom. Ja, det är lite mer det stuket jag har tänkt så. Kanske. Du vill ha mer släp eller vad du menar? Eller? Mer släp och så, inte direkt så. Utan... Jag har ju fått hittat massa fina bilder på bara vanlig korsett och så liksom prinsessgrej. Liksom. Det blir ju fluff och så långt släp. Och spets och strasspärle måste det vara. De här två är nyfikna i alla fall. Så Alicia. Ska du ta i armarna här? Så ja. Gud vad fin du blev. Här finns spegeln. Ja. Jag ser verkligen fram emot vårt bröllop. Det här har jag ju längtat efter sedan jag var pytteliten. Och att hitta en sån bra kille som jag har gjort, det, liksom, det sabbar man inte. Då gör man bara det. Jättefin! Vad mamma fin! Du är också på din. Alltså den dagen kommer jag ju typ stå storböla bara för att det är så himla mycket kärlek. Jag älskar ju kärlek. Och det bästa med den dagen är ju att Rickard ger mig ring och jag ger han ring. Och sen säger de, nu är ni man och fru. Liksom. Det är ju den känslan man är ute efter och det kommer ju bli så mäktigt.